Ja, nu ser jag. Jag tänkte bara så här, inledningsvis innan vi riktigt går in på djupet på dig så där lite grann. Du vinner ju OS och allting och så släpper du träningsmanifest och allting och sen så arrangerar du ett test här i Sälen. Lite grann tanket med testet här. Vad... Ja, just det. Det var ganska många som hörde av sig. Så här. Jag skrev i mitt dokument för att jag skulle slippa få frågor. Men då kom ju frågan ändå. För att folk hade läst dokumentet dåligt. Det är ju lite frustrerande. Det var ganska långt. Ja, det var det. Jag hade mycket att säga. Ja. Men jag vet inte vem det var som kom med idén. Men idén var ganska kul tyckte jag. Att så här, försöka få andra att träna som jag tränar. Mm. Så ja, det var ju hela tanken med det här. Att bara bjuda in folk som vill träna. Mm. Och sen träna ihop. Och testa göra det som jag gör. Så det är vi ska göra. Om ni inte förstår vad vi ska göra. Vi ska träna lite. Vi ska träna lite grann. Vi ska testa din nivå du hade under OS-förberedelserna egentligen. Hur du tränade rent mentalt, fysiskt och... Ja, men typ. Exakt så. Och det där med mentalt, fysiskt, det är väl ganska samblandat liksom. Ja. Tyckte jag. Eller jag hade inte så här, mentalt träningspass. Alla träningspass var ju träningspass på något vis. Ja. Alltså man, ja. Jag måste ju ändå, vi vet ju lite grann hur din resa slutar, tänker jag. Alltså, vi vet ju succén och allting. Jag vet inte hur många såg ni hela OS på TV och allting? Jag är ju lite intresserad hur det startar. Alltså, du är ju en djup människa med många tankar och allting. Och så här, det är ett resultat av många ensamma timmar på en cykel, tror jag. Ja, det är det. Nej, men jag har ändå gjort lite research på dig. Så här. Jag vet att du började spela bandy. Mm, det stämmer. Och då kom du förmodligen på att shit, jag är ganska bra på att åka skridskor, tänker jag, fördomsfullt. Det var inte riktigt så. Jag har ett holländskt efternamn. Och så en farsa som är väldigt pratglad också. Och bandyträningen var precis innan skridskoklubben hade sin träning på samma is. Så då stod farsan och snackade med någon tjock gubbe där som heter Bengt. Som var skridskotränare visade sig. Och så fick han höra att pappa hade ett holländskt efternamn och att han hade en son som spelade bandy. Och då sa Bengt, men han borde åka skridskor istället. Och så sa farsan till mig så här att du vet att du får vara på skridskobana en gång till varje vecka ifall du åker skridskor också. Så då åkte jag skridskor också. Så det var typ så det började. Och det hade ju någon tanke om jag skulle bli en duktig bandyspelare när man på mig. Ja, men hur var det när du började då delt med bandy och skridskor? Fanns det då en tanke så här, redan där? Hur gammal var du då? 8 tror jag. Men jag gjorde min första skridskotävling. För ofta när jag pratar med, framförallt de här alltså olympiska segrarna och de som har vunnit VM, så alla i stort sett säger att jag har drömt om det här sedan jag var liten. När du var 8 år där och då, drömde du då om att du skulle vinna OS-guld? Nej, men alltså jag tänkte alltid att jag skulle bli idrottsman. Det var mycket viktigare för mig att bli idrottsman än att bli skridskåkare. Skridskåkare, det var typ bara min medium för att bli idrottare. Det var det jag tyckte var coolt. Alltså, skitsam vilken idrott det är. Jag ska bara bli bäst i världen på honom. Men du hade ändå tänkt att du ska bli bäst redan när du var 8 år. Ja, men jag var väldigt... Genuint med handen på hjärtat så drömde du om. Du låg på kvällen och tittade upp i taket. Det gjorde jag. Jag kollade mycket. Jag var ju superintresserad av idrott när jag var liten. Det är inte längre på samma sätt. Nej. Nu tycker jag så att de förlorade fotbollsmatchen. Det kommer en ny nästa vecka. De kanske vinner då. Det kommer ett nytt VM om något år. Det är någon annan som vinner då. Jag tyckte det var skitkul att utöva det sista året. Kanske roligare än vad jag tyckte på länge. Men... som mest, jag har inte kollat sportspegeln sedan jag var 12. Liksom. Ja, det är så pass. Ja. Men när du började åka skridskor och allting när du var 8 år då. Var det framförallt för att det var kul eller var det för att you were on a mission? Liksom? Ja, men, så hela tanken med att åka skridskor då, det var att jag skulle bli en duktig bandyspelare. Och... Sen tror jag att det var så att det bandylaget jag spelade, de var 2 år äldre än vad jag var. Och när de skulle börja spela matcher fick inte jag vara med för att det var så stor fysisk skillnad på oss. Och i den svängen började åka skridskor också. Och hela skridskoklubben i Trollhättan var väldigt så här elitidrottsfokuserad. Alltså det var så här, man tävlade SM från när man var 10 när jag åkte skridskor. Vilket är en ganska stor kontrast mot idag när man inte får tävla i idrott förrän man är 12 typ på någon nivå. Det är en konstig tanke man hade förr faktiskt. Men jag gillade det. Så... Jag tror att hela den grejen gjorde att det jag ville bli som var duktig idrottare. Det var mig så här, men då är du här jag ska vara.
Och därav blev det skridskor. Och du var ju ganska duktig vad jag förstår av den researchen jag gjort. Det var ju liksom inte så att du var helt klappkast, utan du var ändå uttagen på internationella tävlingar och fick känna lite. Ja, det var så här, det fanns en holländsk skridskotävling. Det var typ som ett ungdoms-EM. Det hade inte den titeln, men det var ett ungdoms-EM. Inofficiellt så egentligen. Ja, men precis. Ja. Men alla europeiska länder skickade ju 3 åkare i varje ålderskategori. Och i Sverige så var vi 3 skridskoåkare som var 12. Så då fick jag åka dit. Men det hade var ingen... du 3 på puck? Eller var ja, jag var ju 3. Ja. Min polare höjt ett resultat liksom efteråt. Ta fram den, vänder den upp och ner och bara, nu är du översnitt. Hur många var du med på EM då? Drygt 20 tror jag. Kanske 25. 25, ja, 25. Och det här var du 12 år och är du kompis med den här, ska vi kalla det konkurrenten fortfarande eller hur är relationen ja, där? Ja, den är ganska bra. Faktiskt. Han, ja, det är ganska bra. Men jag tror det var rätt viktigt för mig den här tävlingen. För det vart som en, alltså det blev ett socialt sammanhang på ett sätt. Det som man åkte dit till helt svenskt lag, det var så en lång bussresa dit. Man bodde på en sån här bondgård, de hade någon fyrhjuling, ett biljardbord och massa kor som vi mjölkade. Så ena natten väckte de oss, typ så här 04, och bara, vill ni föda en kossa? Och bara, ja, jag vill föda en kossa. Så då gick vi ut och så hade de bunnit fast, typ halva kalven var ute. Och så hade de bunnit fast rep i benen på den. Så vi fick dra ut den. Det var liksom tävlingens morgon. Ja, ja. Och sen så var det liksom, jag åkte ut i banan och så kom jag sista. Men det var kul. Jag tyckte om det. Lite grann så här tänker jag ibland, ofta när jag pratar med väldigt stora idrottsstjärnor så har de haft någon tidpunkt i livet där någonting har skett så att de har fått ett annat fokus och tagit det sista steg. Jag tycker att jag ofta ser någon sorts händelse som har skickat in en atlet på en ny bana, på en extrem bana. Har du någon sån här händelse när du vet att den här dagen, var det den här dagen när resultatlistan vändes upp och ner? Var det ditt startskott in i vad som ändå, vad jag anser, en jävligt extrem resa du har gjort? Mm. Eller har du något annat tillfälle när du gick från en normal idrottsmänniska som tyckte att det är kul till mer eller mindre besatt av en uppgift? Alltså besattheten har ju gått i perioder. Ja. Ibland har jag ju varit besatt på ett sunt sätt och ibland på ett osunt sätt. Men ett tydligt sånt moment, även fast det inte var någon sån dödsfall moment. Det var, jag är 17 när jag vinner junior VM. Och från kanske då 12, som var liksom gnistan till att börja. Det var en liten kick liksom. Ja, men precis. Just den resultat. Ja, men exakt. Och så blev jag 17, vinner junior VM. Hade varit så extremt besatt och uppgiftsfokuserad i 5 år. Och... ja, men inom ni vet, jag vet inte hur mycket, nu är det ganska kufiga idrotter många håller på med. Så jag vet inte hur elitidrottskulturerna ser ut, men de elitidrottskulturer som jag har varit en del av. Det har ofta varit så här, man gillar hela konceptet med uppoffringar väldigt mycket. Att du ska, ja men man ska bara ge upp en massa grejer. Och desto roligare det är som du ger upp, desto bättre är du att ge upp det. Typ. Lite så var det för mig. Att miljön tog aldrig hänsyn till att motivation är en faktor som kan vara bristande. Det var som att man bara antog att alla som vill involvera sig själva i elitidrott kommer alltid vilja ge 100% för att lyckas med den uppgiften. Och så bejakade man inte det faktum att det kanske inte är sant. Men ingen vågade någonsin säga något annat som deltog. För om man yttrar något annat, då är det så här, aha, vill inte du det här? Ja, men du, gå åt sidan. Det finns 100 till som vill det här. Så det liksom bejakas inte överhuvudtaget. Och det tror jag överfördes till mig är att jag inte förstod att okej, jag måste värna min motivation för att vilja lösa den här uppgiften som är ganska jobbig och svår. Och jag måste dessutom vilja lösa den lite bättre än alla andra i världen. För branschen verkar funka så att det är bara en som vinner och alla andra förlorar. Och om man då ska vinna liksom ett VM så ska man ju vinna över alla i världen. Och det är ju ganska svårt. Det misslyckas man ju troligen med. Liksom. Så då tänkte jag, men då måste man ju göra de här uppoffringarna. Så jag gjorde det. Och sen blev 17, vinner junior VM och så går upp för mig att det var inte alls värt att göra de uppoffringarna för att vinna ett VM.
Det var liksom värt att träna, det tyckte jag om och allt det där. Men det var allt... Jag insåg när jag var 17 så här, att okej, jag är bäst i världen på att åka skridskor. Men jag är också bara bäst i världen på att åka skridskor. Jag är ingenting av det som mina polare, utan jag är bara en skridskåkare. Och det vart ju... Det var tungt. Att inse det. Att komma hem från den tävlingen. Sen står man i liksom, badrummet. Borstar tänderna med samma gamla tandborste som man borde bytt ut för länge sedan. Liksom. Samma gamla hela spegel med tandknötsläckar på. Så vågar jag inte riktigt göra något åt det. Så då... Fortsätter jag göra precis samma sak som allt jag har gjort. Liksom, för att det var vet, tryggt och bekvämt. Typ. Och då får man ju precis samma resultat som man alltid har fått. Så jag vann junior en gång till då. Året därpå. Men det var en helt annan grej då. Det var en helt annan grej andra gången. För att andra gången var... Då visste jag att... Det här är inte riktigt vad jag vill egentligen. Jag vill något annat. Det var en ascool upplevelse att vinna första gången. Alltså, men du vågar inte göra något annat egentligen. Nej, men precis. Men, alltså, det har varit som att under de där 5 åren fram till junior-VM:et, första då, då var det som att, nu vet man spelar poker. Och så har man sig inte asbra kort, men man går all in på dem. Och så är det sista given och man ska lägga den sista betten. Då lägger man ju sig inte. Men då spelar man ju färdigt den runda för att se hur det går. Och lite så var min ungdomstid. Att så här, jag var så investerad i det att jag kunde inte lämna det. Lite grann som en aktie som går ner. Ja. Så man bara, jag kan inte sälja den. Nervöst kliande. Men det är intressant att du pratar om modet. Jag kan ju känna igen mig i det du säger, fast tvärtom. För jag hade aldrig modet att skicka in den insatsen. Att våga säga att jag ska bli bäst i världen. Mm. Och därav blev jag ju inte det heller. Och då... Det där modet du pratar om är ju extremt viktigt. Hur stor del är modet att våga säga att man ska bli bäst i världen, skulle du säga, som idrottare? Att bara våga säga till sig själv? Jag tror en snabb inflikning där är att när jag var från 12 till 17 då, så går jag ganska, alltså jag går hårt in i det. Det är så här, okej, det är det här som är viktigt i livet. Allt annat är sekundärt till det här. Vilket gör att jag ger upp många personliga relationer, andra hobbys, allt sånt där vaskar jag. Och ångrar det väldigt, väldigt hårt så småningom. När jag inser att okej, jag är ganska ensam nu. Det är inte så kul. Och det var egentligen inte mod som då fick mig att fortsätta. Utan det var snarare bristen på mod. För att jag vågade inte försöka ta tillbaka det som jag hade lämnat. Jag vågade inte gå tillbaka med mina polare och bara, fan grabbar, jag är rätt själv nu. Det här är inte så kul. Mm. Vilket gjorde att jag byggde liksom en steril miljö där man blev en duktig skridskåkare. Men det livet var ganska grått egentligen. Men det jag kan se i efterhand, det är ju så här, vikten av mod att uttrycka det målet som du pratar om. Det är ju att våga uttrycka det dels för sig själv, som du säger, att du kanske inte vågar det. Att säga, det är faktiskt hit jag vill och jag är medveten om att det kommer komma med det här priset. Att bara tänka igenom det. För att, ja, men det är faktiskt det jag säger i föreläsningen också. Att sätta upp ett mål, det är som att bygga en hierarki. Där målet är det som är högst upp. Och allt annat, det är som en prioritetsordning att sätta mål. Och man definierar inte bara enbart platsen man ska till. Utan man definierar precis lika mycket de andra platserna som mindre värda. Så således är det alltså att sätta upp ett mål. En diskriminering av typ allt. Och det är inte så kul att diskriminera det mesta. Men om man tänker igenom ett mål och liksom menar det när man uttalar det, så inser man också att det kommer med vissa baksidor. Då, liksom. Och om man inte vågar gå den diskussionen hela vägen ut med sig själv, så tror jag inte man kommer se konsekvenserna av sitt agerande. Och då blir det också svårt att förbereda sig på de konsekvenserna. Och det är väl det som hände mig när jag är 17-18 sen. Att jag säger bara, oj fuck, var det hit jag kom? Det var inte det jag tänkte mig, för jag hade liksom inte tänkt igenom det. Men sen tror jag också det är oerhört viktigt att våga uttrycka mål för andra, för att det var också något som jag inte gjorde.
Vilket gjorde att de nära mig förstod ju inte varför offrar jag de här sakerna eller varför prioriterar jag som jag gör. För de såg inte anledningen till det. Det är en sak att ha ont när man vet varför man har ont. Men om man bara har ont, då är det bara fruktansvärt liksom. Och folk runt mig förstod ju inte varför jag prioriterade bort vår relation. Och såg ju bara att jag sket i den. Utan någon vettig anledning. Vilket jag, de kan ju inte hjälpa mig att uppnå det jag försöker uppnå om de inte vet vad det är. Och de kommer heller inte förstå varför jag prioriterar bort vissa saker. Hur många berättar du om ditt mål för då? Eller berättar du för alla? Var du helt öppen med det? Eller var det för... Ja, men jag tror att efter... Okej, när man är tonåring, går i skolan, håller på med en idrott som ingen vet vad det är. När jag förklarar folk att jag åker skridskor, då var jag så, vilket hockeylag spelar du? Och sen så var det så här, jaha, är det konståkning? Jag bara, nej, det är inte konståkning. Och då så får man säga, men... kommer du ihåg OS, när man åker runt en cirkel så trillar alla förutom en och så vinner han. Och de bara, ja, det är typ det, fast det inte riktigt det jag håller på med. Så det var ju så jag förklarade min idrott till mina vänner. För att jag visste inte själv vad det var för jag gjorde min första träning. Så folk förstod ju liksom inte grejen överhuvudtaget. Det var som en sån här konstig subkultur som jag bara var, ja, men typ, som att det var någon form av religiös sekt. Ja, det var weird. Men så, när jag var med på OS 2018, då var det som att folk bara, ja, men han håller på med den OS-grejen. Då var det så här, full acceptans för det jag gjorde. Men fram till dess upplevde jag att jag behövde rättfärdiga det. Eller förklara det, eller liksom så här. Vilket jag inte tog mig tid att göra. Vilket jag kanske, eller inte hade modet kanske att göra. Men du hann sluta innan OS va? Eller hur? För du vann ju det efter... och sen så la du av. Ja, mitt andra in i år, då la jag av. Då visste jag, okej, det kan jag inte hålla på med dig. Får jag gå. Du fick bara nog en dag och kände, nej, nu skiter jag där. Ja, men jag, det var mycket som hände där. Det var sista termin i gymnasiet. När jag gjorde sista in i OVM-et. Jag var ihop med en tjej och det var så här superstruligt. Jag tog studenten så jag var full i ett halvår. Och jag insåg att så här, skridsko ville jag inte hålla på med längre. Du åkte ingenting eller var det liksom... Nej, men efter juniåret så då åkte jag ingenting. Nej. Då är det klappat och klart. Egentligen. Ja. Lång historia. Men i princip så blir det ganska jobbigt för... Alla mina problem i livet kretsade ju kring skridskoåkningen. Eftersom att det var ju skridskor jag höll på med. Alltså, hela livet var baserat på att jag ska åka skridskor snabbt. Och då alla problem man får kommer ju också kretsa kring det. Och då tror inte väl jag så här, men jag bara slutar åka skridskor, då kommer allting lösa sig. Men sen fick jag förstå att det var inte skridskor som innehöll massa problem, utan det var ju livet som innehöll massa problem. Och så länge det är skridskor jag ägnar mig åt så kommer problemen involvera skridskor. Och ägnar mig åt något annat kommer... Problem med involverade det. Och någonstans så behöver man ha någonting som rättfärdigar allt lidande man utsätts för som människa. Och när jag slutade åka och liksom inte hade någon klar målbild längre. Eller något varför. Då, det var ju superjobbigt. Då gjorde det ju bara ont. Liksom. Det var en jobbig period. Det var liksom... Och då vaknade du en dag och kände att nej, jag börjar igen. Eller vad? Eller kom det smygande liksom? Eller? Nej, det är faktiskt, det kom inte smygande överhuvudtaget. Jag trodde jag var klar med det. Jag var så oerhört trött på det, hela självbilden. Att vara skridskoåkare. Ja. Det är säkert fler här som haft också. Att man så här, första som händer när man möter en människa är att man bara, hur går det med träningen egentligen? Och man bara, ja fy fan, jag orkar inte. För det går inte alltid bra heller liksom. Ja. Nej, men det var så. Så jag sa efter att jag la av mig och var klar på gymnasiet så sa inte någon att jag var skridskoåkare. Och så gjorde jag GMU hette det då. Det var en sån värnplikten light. Typ. Det var 3 månader och så skulle man göra någon vidareutbildning efteråt. Och så visade det sig ganska snabbt att jag sög mer och var soldat än skridskoåkare. Och så hade vi någon övning där vi sov typ ingenting. Jag minns att en polare som somnade när vi gick. Men det regnade jättemycket. Det var därför befälen var så glada. Och sen fick vi äta ganska lite. Gå ganska långt. Och så mitt i den här övningen så kommer en polare fram. Martinsson hette han. Och sen så här. Han hade typ... Jag var ju duktig på att springa med den här ryggsäcken i skogen. Så... Ja, de märkte ändå att du hade någon sorts... Ja, de fattade att det var något. Liksom. Någon nivå av fitness hade ja, du liksom. Ja, precis.
Och så fanns ju Facebook också, så de hade ju listat ut det. Så han så, kom Martinsson fram och bara, så här, stämmer det att du åker skridskor nu? Och så var jag helt stolt. Vet. Ja, jag kommer att stämma. Stämmer att du har vunnit junior igen? Så bara, jo, det stämmer. Två gånger faktiskt. och sen frågade han så här, jävla bra fråga faktiskt. Då frågade han, vad fan gör du här? Vad på du svarar? Nej, jag kommer inte ihåg vad jag sa. Jag minns faktiskt inte. Jag tror inte jag hade någon bra svar på den här frågan. Ja, men ni vet ju själva, när man gör något som är jobbigt och så kommer frågan varför upp. Då går det ofta åt helvete efteråt. Så där, efter vi kom in... Var det din vändpunkt? Ja, det var så det var. Var det händelsen? Ja, det var händelsen. Det var, när vi kom in från den övningen så var jag så här, nej, det här håller jag inte på med mer. Nej. För vi fick inte äta, jag är dålig på att vara hungrig. Ja. Så. Och där och då kastades du tillbaka in i... Nej, men då ringde jag min coach, han var på en tävling i USA. Det var faktiskt sjukt, han hade till en drömt om mig den natten. Och så skickade jag sms och bara, du, vi behöver prata. Och så ringer han mig, bara, du, vad var det? Jag bara, jag tror jag ska börja köra igen. Han bara, jaha. Ja, han ser det. Så, ja. Och det här var inför OS 2018 då? Ja, och grejen var att efter det här, jag var inte så himla... Det var inte att jag saknade skridskoåkningen. Det var mer bara att det var så jobbigt att vara soldat. Och... Jag vill inte jobba på ICA heller. Så då tänkte jag, kan väl lika gärna göra en OS-satsning egentligen. Ja, det är ju superbekvämt att göra det i skridskor, tänker jag. Ja, det var bekvämare än vad soldaterna. Det var, ja. Men det var inte så bra grunder för att göra en OS-satsning skulle visa sig. Det gick inte superbra 2018 heller. Så att, ja. På grund utav, vet du det? Ja, det vet jag väl. Jag var väl inte... Jag hade testat att göra uppoffringar och betala priser som krävdes för att vinna och insett att det inte var värt det för mig. Så jag var ju livrädd för att göra om det. Att en gång till stå där med en guldmedalj runt halsen och bara inte tycka att det var viktigt. Så då försökte jag ganska odisciplinerat, eller jag vet inte, jag höll inte riktigt mig själv ansvarig för mina handlingar, tror jag. Vågade inte? Nej, precis. Nej, återigen. Ja, det är bra sagt faktiskt. Ja. Jag vågade inte riktigt. Och gjorde bara det som efterfrågades av coachen. Jag tog inga genvägar sådär, men jag gick absolut inga omvägar. Nej. Och jag var inte tillräckligt frågvis. Alltså jag ställde inte frågor om hur kan vi utveckla träningsprogrammet, för att jag ville inte det. Jag ville bara ta mig igen på lättaste sätt. Mm. Jag kom på 14 plats 2018. Det var ganska bra. Alltså jag var sista man att kvala in och det var 26 som kvala in. Så det var verkligen så här, över förväntan ska jag säga. Så efter OS så gör vi har allround VM. Alltså det är som en sammanlagd, man gör fyra distanser. Och så korar man en totalsegre. Det är egentligen den mest klassiska tävlingsgrenen. Det är väl totala världsgruppen för ja, precis, jag tänker. Ja. Fast vi gör det på en helg då. Ja. Och då vinner jag 10 000 meterloppet på det VM:et. Det är en bana som passar mig, det var utomhus. Och jag är lite bättre än de andra utomhus. Så förutsättningen passar mig. Men då fattar jag ändå att okej, jag var inte så jävla dålig som jag trodde jag var. Jag var ändå men en bra dag så hade jag kanske kunnat ta en OS-medalj trots allt. Liksom. Trots att jag inte hade liksom gått den där extra kilometern varje gång. Men jag hade inte varit beredd att göra det. Men så är det faktiskt i OS-byn en journalist som frågar så här, vad ska du göra för att vinna OS om 4 år? Så var jag ganska glad, för jag visste faktiskt svaret på den frågan. Ja. Så jag tänkte, det är ju lätt. Då ska jag ju bara göra mitt bästa. För det hade jag inte gjort. Men så kunde jag inte säga det till han, för att han hade sponsorer som trodde att jag gjorde mitt bästa.
Jag hade sålt in den idén liksom, att jag ska göra mitt bästa, men jag gör inte det egentligen. Ja, men det är ganska många som säljer. Ja, men så är det absolut. Eller det är ja, min uppfattning, ja, ja, att det är den mest vanliga idén vi säljer. Ja. Den och jag älskar dig, så får man försöka. Ja, det sa jag inte såklart. Men jag tänkte det. Och när jag tänkte det så då förstod jag ändå att säga, okej. Det är ju ett problem man kan försöka lösa på något vis. Men alltså, när du berättar om allting och dina känslor och så här, hur du känns ju som en ganska bekväm kille som inte gillar att ha ont och ha jobbigt. Och så har du fastnat i en sport som skridskor, ja, som är egentligen... Ja, men kör en del av miserabelt liv i hela livet. Någonstans kan känna att du... Jag önskar att jag var slalomåkare. Nej, men jag kan känna att du är nästan fången i din egen talang liksom. Eller? Ja, ja, men det, alltså jag kan känna med det. Jag minns mitt OS då, 2018. Jag hängde lite med en freestyle snowboardkille. Mm. Och jag hade skatat mycket när jag var liten och sådär. Så jag kunde liksom, ja men du vet, idolisera honom lite grann. Så jag tänkte bara, för fan vad jag önskar att jag åkte snowboard istället. Så jävla glassigt liv. Bara hänga i Åre. Men, jag ville ju bli sprinter när jag var liten. Det var ju bara att jag var fullständigt talanglös på det. Mm. Så jag fick ju lära mig att bli konditionsidrottare. Men jag började ju tycka om det. Någon gång. När jag var 23. Ja, men efter din sista OS-satsningen, då känns det ju som att du accepterar den världen du är i. Ja, men det måste ju på något sätt göra för att kunna få ut att göra det bästa då. Ja, jo, absolut. Jo, men så var det. Coachen jag hade fram till OS 2018. Jag heter Mattias. Och det var hans farfar som var Bengt som hade lärt mig från början. Han hade familj och sådär och varit lite klar med resandet. Och efter det OS så gick jag in i Armenien för jag hade glömt att det var jobbigt. Så jag gjorde till och där. Och, vilket var jättebra för mig. Och väldigt kul på många sätt. Men när jag kommer tillbaka efter Armenien så då rekryterade jag en ny coach som heter Johan Röjler. Och han, jag hade alltid funderat på efter sin karriär så fort Johan började springa ultra. Och så småningom så ja, han slog någon rekord på någon bergslagsleden ett tag. Och sen körde han swimrun. Ja, han höll på med konditionsidrott efter att karriären var slut. Och jag såg inte varför. För att han skulle aldrig bli världsmästare på något annat än skridskor. Det vill säga, varför håller man på med konditionsidrott om man inte skulle bli bäst i världen på det? Jag fattade inte det. Men så fick väl han mig att så här se det balla i konditionsidrott. Mm. Och tycka att det är rätt cool grej. Det är ganska skoj. Mm. När det inte suger. Men alltså, jag vet, jag träffade ju dig en par gånger i år där när du var tränare under förberedelserna. Så, ja, först hade vi haft något möte där och sen så frågade jag, skulle du med och cykla? Och då tänkte jag, ja men det vore kul. Liksom, så här, för jag jobbar ju på kontor då. Så jag tänkte, ja, men jag tar väl lite lång lunch. Jag hänger med 2 timmar. Så frågade jag dig. Så, ja, men vad ska du köra för något? Han bara, ja, men jag ska cykla till Sundsvall, tänkte jag. Och det är ändå så här 27 mil från året. Liksom. Så jag bara, så här, ja, jag jobbar imorgon. Det går ju som inte så här. Så, ska du köra någon dag efter det? Han bara, ja, men det ska jag. Ja, men då tänkte jag cykla runt Storsjön. Och då är det ändå 10 mil in till Östersund. 17 mil runt och 10 mil hem. Liksom. Så jag bara, ja, men fan, jag kan inte träna med den här jävla dålen. Liksom. Och sen tredje dagen så sa han, ja men ska du med dig? Jag bara, ja men nej, men kom hem och kör lite Swift i mitt garage här. Jag ställde i ordning allting åt. Han bara, ja men okej, det kan jag göra. Så hade jag riggat allting hemma så här. Och så kommer då Nils på sin rostiga, slitna jävla gravelcykel som han cyklar runt Storsjön. Det är liksom inte någon fin karboncykel. Det är en rostig och riktigt jävla rackig liksom. Det hade en effektmätare på sig. Ja men utslitna däck och bara så här, jag bara, fan på riktigt liksom. Och så kommer han in helt svettig liksom redan då när han kommer in i garaget och anmälde till en tävling där. Och han hoppar upp på cykeln och så upp och bara börjar ju mata liksom 400 watt liksom i 45 minuter. Man sitter och så bara helt plötsligt bara, har du en hink? Skriker han. Och jag bara, ska du spy i mitt garage nu? Eller fan, är det på riktigt liksom? Och så, nej, ja, då klarar du från att kräkas då. Och så hoppar du av där. Och så får jag, ja, mådde du dåligt? Han bara, jag druck en halv liter grädde innan jag kom hit. Det är den där jag äter då. Jag stod över frukosten, cyklade 4 timmar. 4:45 tror jag. Ja.
Drack en halv liter grädde. Jag körde Swift. Ja, och så jag bara, shit. Jag frågade typ, för du såg rätt sliten ut. Och jag bara, vill ha skjuts hem? Du bara, nej, men jag ska ut igen sen. Och så jag bara, fan på riktigt liksom. Så gick jag upp och jobbade lite igen. Så ska jag åka ner och handla på byn på eftermiddagen. Och det här är ju så här 4,5 timmar senare. Då ser jag ju dig komma på cykeln fortfarande. Jag bara, på riktigt liksom. Jag kommer ihåg den dagen. Det var rätt jobbigt faktiskt. Men en sån här dag då, hur gör du med motivationen här när du gör ditt bästa? För det här är ju liksom ingen, det här är inte någonting som händer en dag. Det här är ju någonting som händer alltså i flera år på rad. Ja. Hur, för det måste ju någonstans finnas en jävligt djup diskussion med dig själv åt vad är det du gör. Eftersom det finns några, du uppenbarligen är ganska man frågar bekväm varför någonstans. Ja. Absolut. Okej, okay, så det här är mycket. Det är det här jag försökte lista ut. Bland annat jag var 17 liksom. Hur fan gör man för att bli bäst i världen även fast man inte vill det? Ja, det är ju en bra fråga. Alltså, ja. En grej, eller fan, det finns ju massa saker man kan göra för att få motivationen att räcka lite längre. En grej jag gjorde, det vet jag du om. Jag tränade ju 5 dagar i veckan bara. Jag bilade alltid lördag och söndag. Mm. Och det började egentligen för att jag behövde hoppa fallskärm och det var nice. Och de hoppade på helgen. Så då ville jag vara ledig på helgen. Så då tränade jag på veckorna. Det var typ en deal så här. Jag åker skridskor men bara om jag får på fallskärm på helgen. Det gjorde mig lite mer motiverad. Och sen så tog vi det här steget längre. Och sista sommaren. Under försäsongen. Så var det. Jag skulle cykla 33 timmar i veckan. För jag hade som en skada som störde mig lite grann. Så vi skulle cykla. Jag kunde inte göra något annat. Så jag cyklade 33 timmar i veckan. Och då. Var det egentligen skitsam, eftersom att allting var lågintensivt så brydde vi oss inte ifall det var ja men 10 timmar en dag och 6 timmar, det var så här skitsam, det skulle bara cyklas 3 timmar i veckan måndag och fredag. Så jag jobbade som på ackord. Så måndag kunde jag gå ut och bara, fan vi kör 10 timmar då. Och sen så var tisdag likadant, bara 8. Och så bara sen, så när fredagen kom, då kanske jag bara hade 3 timmar kvar. Så då kunde jag sätta en fredag och ha det gött. Det var någonting som kunde göra mig mer motiverad. Att säga, okej, okay, det finns som ett ja, men det finns ett mål hela tiden som ska nås. En annan. Jag var ju hade ju alltid vattenmätaren på. Så jag hade alltid mätt allt. Vilket jag tyckte var skönt. Det gav mig motivation ofta. Jag vilade alltid på helgen. För att det också gav mig motivation. Jag visste att så här, jag aldrig längre än 5 dagar från 2 konsekutiva vilodagar. Det var jävligt gött. Ja, men hela den där fallskärmsgrejen och även att flytta ut i Åre. Det var ju typ som en förhandling med mig själv. Mm. Att jag säger, okej. Okay. Jag kan tänka mig, frivilligt, så kan jag tänka mig att cykla typ 4 timmar om dagen. För att ha en chans att vinna OS. Det är typ det jag är beredd att göra. Och så visste jag att det funkar inte. Då vinner man inte. Man behöver cykla typ 6-7 timmar per dag. Då vinner man. Eftersom att det inte är någon annan som vill cykla 6-7 timmar per dag. Så gör man det, så det räcker liksom. Så då fick jag ju bara fråga så här, men vad kan jag tänka, vad vill jag ha för att cykla en timme till? Och så insåg jag att jag är rätt billig faktiskt. För det var typ så här, jag skulle ha en lunch. Och så fick jag en lunch och cyklade en timme till. Och så bara fortsatte jag så. Så bara, ja, men jag skulle vilja bo hos min polare i Åre. Hela våren. Då kan jag faktiskt tänka mig att cykla lite till också. Så bara, ja, går det att ordna? Ja, det går att ordna. Ja, bra. Kör en timme till. Du köpslår lite grann. Ja, men precis. Hela det är en förhandling. Så, ja. Och när man gör en förhandling med någon så är det ju superviktigt. Eller alltså, om man gör en förhandling med någon som inte håller sin del av det avtalet. Då gör man ju aldrig med ett avtal med den personen. Och när man då gör ett avtal med sig själv. Och är på båda sidor om det här lilla förhandlingsspåret. Då är det superviktigt att man håller avtalet. Så då får man ju käka lunchen. Och så får man cykla en extra timme. Mm. Du bröt aldrig det här en enda gång. Mot dig själv. Alltså, grejen var så här. Två grejer. Jag vet svaret på den frågan. Nej är väl det samma svaret. Eller ja snarare. Ja är det samma. Det är klart jag bröt det. Men. När man börjar att göra något som är nytt och väldigt jobbigt. Så kommer det krävas en ganska stor muta. För att man ska vilja. Vi kallade det för motivation. Det var begreppet. Då kommer det krävas en ganska stor muta för att man ska palla. Att man ska ta det där steget. Men när man har gjort det varje dag i ett halvår. Då är det sån normalbild att det görs. Att man behöver inte fundera på det. För att det är bara, ja, det är måndag.
det är inte mer än så. Så i början så var man ju var tvungen att vara supersnäll mot sig själv i det. Och så verkligen så här, nu får du din lunch här, lilla. Ja, vet. Men efter ett tag så bara, okej, bra, jag vet hur det här går till. Jag kan det här är en självbild, jag bara gör det som är rutin. Så det är väl ena delen av svaret. Att på rutin så behöver man till slut inte längre göra förhandlingen. Det är bara, ja men det är som klockan i morgonen. Jag har aldrig vaknat och velat gå upp. Jag vet inte hur det är med er. Men 26 år, det har inte hänt en annan gång. Liksom. Men jag går upp ändå. För att det är som en rutin. Jag vet, nu ska jag gå upp och så går upp. Och det andra delet av svarfrågan. Huruvida jag bröt det. Det är viktigt att förstå att när man håller på med elitidrott. Och så här, jobbet är att du ska prestera så bra det bara går. För mig var det 6 och 11 februari. Det är mitt jobb. Mitt jobb är inte att vara mentalt oeftergivlig. Eller att penetrera alla motstånd. Eller att vara någon form av så här, superkonditionsidrottare från Dalarna. Med så här, skägg och snor i hela ansiktet som älskar snöstorm. Det är inte den som aldrig ger upp som vinner OS. Den som aldrig ger upp, den blir utbränd. Det är den som kan navigera och ta väl avvägda beslut om hur hårt man ska pusha det och när. Och där krävs en ganska stor ödmjukhet inför att alla beslut som involverar att träningsdosen höjs eller kanske framförallt sänks innebär att jag slipper gå igenom det som är så jobbigt. Vilket gör att det är ganska svårt att ta det avvägda beslutet. Att det bästa jag kan göra nu är att inte genomföra de här intervallerna. Men det är ett beslut som ganska ofta måste tas. För det man gör är att det går ut på så nära gränsen det bara går. Under så stor del av året som möjligt. Och den som ligger närmast den här gränsen oftast och mest. Den blir bäst. Men att ligga nära en gräns, det handlar ju också om att kunna gasa dit. Men också kunna bromsa sig när man märker att nu är jag på väg över. Och därav jävsituationen, när du väl måste bromsa. Och att bara, det kanske går in på mod igen. Att våga ta den diskussionen, att inse det faktumet. Är ganska viktigt för att kunna liksom dansa på den där gränsen. Så det är klart att jag var väl en av dem som, skulle jag tro, bröt flest träningspass. Det var inte många jag bröt. Men säg att jag bröt under en tröskelperiod som var 2,5 månader, så bröt jag nog 1 eller 2 pass, tror jag. Under en skridskosäsong som var kanske 4 månader. Och bröt var slutan timme tidigare eller var det att du skete passet? Liksom? Nej, men man går ut, sätter på cykeln, gör uppvärmningen. Kanske till och med dra igång första intervallen. Och så märker man så här. Tack vare att vi tränade måndag till fredag och vila på helgen. Så var vi alltid utvilade måndag. Så vi hade ju som en databas på alla måndagar vi någonsin hade gjort. Och sen såg vi till att alla träningsveckor i en given period såg exakt likadana ut. Vilket gjorde att ett måndagspass var alltid samma måndagspass i princip. Och om då måndagspasset avvek avsevärt från de tidigare man har gjort. Då vet man att okay, nu är det någonting som är fel. Och om det är så här, ja men känslan är sämre, power output eller fart eller vad nu är också sämre. Pulsen reagerar annorlunda, mjölksyrenivån är inte den brukar vara. Alltså har man många indikatorer som visar att så här, det är något som är lite skumt idag i kombination med att känslan är dålig. Det betyder oftast att det är dåligt, att man kanske inte ska genomföra det passet. Om man nu är tänkt att vara fräsch, för att det är en måndag och man är utvilad. Fredag, torsdag, fredag, det är ju en helt annan grej liksom. Då är man ju alltid trött om man har det här upplägget. Och tack vare att vi hade det systemet så kunde vi se tidigt att säga okej, väldigt mycket indikerar på att kroppen är tröttare än normalt. Och det var också ganska lätt att gå tillbaka till föregående vecka och bara tänka igenom den snabbt. Bara, gjorde jag någonting som avvek från det normativa vi alltid har gjort? Och kunde man då hitta några grejer? Då är det ganska lätt att bara säga pausa klockan, upp med telefonen, ring coachen, bara berätta all data, berätta min känsla. Berätta vad jag tror om föregående vecka och så bara så här. Jag tror att det är dags att bryta. Jag är extremt jäv i det här beslutet. För det innebär att jag slipper köra 10 gånger 10 minuter tröskel på cykeln. Vad tycker du? Och sen så säger han vad han tycker. Och sen så diskuterar man sig fram till en lösning. Och ofta för oss var ju den lösningen bara okej, bryt, ingen träning. Vila tills kroppen är bra. För när kroppen väl är bra,
då ska vi träna mer än alla andra. Mm. Men inte förrän dess. Alltså jag kan ändå, när du kommer in mot olympiska spelen, efter all insats, allting, du har, alltså, cyklar runt Storsjön och druckit en halv liter grädd och allting du har gjort så här. Jag hör ju på din röst att någonstans, fan, du har ju grävt djupt för det här. Alltså, mentalt och allting, du har ju diskuterat länge med det. När du kommer till OS, visst du har ju slagit världsrekord innan då, men när du kommer till OS, ser du fram emot OS, tycker det ska bli kul? Eller är du lite rädd för att det inte ska gå som du nu, alltså insatsen? Mm. Det är en kul fråga. Alltså jag såg, det är konstigt att säga det. Men jag såg aldrig fram emot. Jag såg sällan fram emot saker. Nej. Alltså, och det låter ju sjukt deprimerande. Men jag såg inte fram emot det. Jag trivdes jättebra. Alltså jag gillade verkligen det jag gjorde. Men det var inte så när våren kom att jag längtade till sommaren. Och när sommaren kom att jag längtade till hösten. Nej. Och när hösten kom att jag längtade till... Alltså det, så var det inte. Jag hade fullt sjå med att klara av dagens träningspass. För det var ett så stort krav att ta sig. Och jag visste att så här, men hösten kommer. Ja, men då är det högintensiv intervaller på cykel. Det pallar jag inte. Det kommer bli skitjobbigt. Mm. Och sen när vintern kommer, då är det jättejobbiga skridskolopp varje dag. Mm. Och sen blir det tävling och då är det viktigt att prestera. Och innan tävling så är det så här formtopp. Och det mår man ju lite dåligt av. Rent hormonellt i kroppen att göra. Så att, jag såg aldrig fram emot det. Men jag trivdes i processen av det. Mm. Och det... Jag vet inte hur jag ska... förklara det på ett sätt som speglar hur jag upplevde. Ja, men när loppet väl startade på, om vi tar 10 000, eller var det 5 000 först eller? Ja, 5 000 först. Ja, men ja, då var det ju lite körigt får man säga, mentalt. Ja. Och det, man väljer inte vilka frågor som media ställer. Nej. Man väljer hur man svarar på dem. Och jag hade som princip att tala så mycket sanning det bara gick. Framförallt i media. Så när de frågar vem jag tror ska vinna OS, då svarar jag på vem jag tror ska vinna OS. Och vi hade ju extremt mycket data som indikerade att jag är den bästa skridskåkaren som någonsin funnits. Så då sa jag ju det. Ja, ja. Makes sense. Ja, egentligen, men inte liksom så här. Så sen fuckade vi upp lite grann. Vi var väldigt... Alltså det systemet som vi utvecklade, det var bra. Det var superbra. Hela det här med att träna 5 dagar och vila 2, som gav oss all statistik, så att vi kunde moderera all träning utifrån det. Så vi hade ju liksom väl indikerande data som ingen annan hade tillgång till. För att de hade inte ett sätt att generera den typen av data tidigare. Vilket gav oss bättre förutsättningar att ta bra beslut. Det var ju inte någonting som hände för att vi tänkte ut att så här är det. Det var ju någonting som hände för att jag vill hoppa fallskärm på helgen. Och så bara kom min coach på. Johan kom på så här, ej Nils, det här är superbra. Vi ser ju all data här. Och jag bara, aha, jag kanske kan träna på helgen nu. För nu är ingen mer hoppning på vintern. Han bara, nej, vila helgerna, det är bra. Så jag bara, aha. Så det genereras av slumpen egentligen. Mm. Men tack vare det så kan jag säga sådana saker inför OS. För att vi visste att så här, okej. Okay, jag är bättre än alla andra. Jag har data här som visar att den senaste träningsperioden som genomfördes är bättre än alla andra träningsperioder som någonsin genomförts av mig. Begript att jag kommer göra mitt livs bästa lopp på OS. Och vi var ganska besatta av att generera en... Jag ville liksom inte åka till OS och säkra en medalj. Utan jag ville åka dit och vara i mitt livs bästa form. Och göra ett superbra lopp. Och bära eller brista. Typ. I alla fall i uppladdningsfasen. Och då var det så här, vi reser in till Peking sista januari tror jag. Loppet är 6 februari. Och där är 6 dagar. Och sen är andra loppet 11 februari. Och vi uppskattade, vi visste inte, men vi uppskattade. Jag vet inte mycket hur bra koll ni har på formtoppar och hur ni gör sånt där. Men när vi gjorde en formtopp så gjorde vi så här. Typ sista 10 dagarna. Jag såg till att vi var utvilade inför 10 dagar. Fel. Vi går bort från. Tävling här. Vila inför tävlingen. Eller typ träna 10% av det man normalt tränar. Mellan 7 till 10 dagar.
Det uppskattade vi som det är det perfekta. Då är jag som bäst. Så tävling. Gå bak tiden, 7-10 dagar. Träna 10% av det man brukar göra. Innan de där sista 10 dagarna så lägger man 10 dagar av lite överträning. Så man kanske tränar på de 10 dagarna, låt säga 120% av vad man normalt tränar. Så man är liksom ordentligt nedkörd här. Och så vilar man och så får man det som kallas för overreach. Och tanken är att det blir som två kurvor här. Den ena kurvan är ju muskulär återhämtning, alltså muskulär frisör, som går upp i och med att du vilar. Och sen har du kroppens biologiska och kemiska anpassning som då sjunker för att du slutar träna och ger en stimuli. Så den tänker sig, ah, bra, det här behöver jag inte längre, så skiter den i det. Och det här är ju två kurvor liksom. Och vi uppskattar att de möts mellan 7-10 dagar. Så det är hela tanken kring våran, den overreachen då som vi gjorde, eller formtoppen. Inför OS så hade vi en tävling på 6:e och 11:e. 10 000 var 11:e. Och det var ju lite main event för oss. Det var det vi verkligen brydde oss om. Och vi ville gärna slå världsrekordet på det loppet. Så då gjorde vi formtopp utifrån att vara som bäst den 11:e. Men var tillräckligt bra den 6:e för att se till att vinna. Så då tränade vi på till, jag tror, 30 januari. 31:a vilar vi, bara för att inte sätta oss på ett plan och resa långt med en massa andra människor när jag är liksom nedtränad, utan så här, var fräsch på resan för att inte riska att bli sjuk. Men då, det är en väldigt lång resa till Peking, så jetlag ställer vi om i Europa. Typ gick upp klockan 4 eller något sånt där gjorde jag, i sista veckorna. Och det som då sker är att kommer fram 1 februari. Och då, jag vet inte om ni har varit med om det, men när man reser väldigt långt, kroppens liksom förmåga till att utföra teknisk motorik, den blir sämre i och med långa resor. Det är ju säkert du märkt av. Och i skridskor märks det extremt tydligt, för att det är så sterilt. Skyttarna, eller de som skjuter, de märker också det supertydligt, för att det är ju samma sak man gör hela tiden. Och det var någonting vi tänkte säga, 6 dagar, det är nog för att det inte ska vara en faktor längre. Men det var det inte. Vilket är att 5000 meters loppet, kroppen är inte jetlaggad, men det är typ fortfarande lite så här. Den är inte där liksom. Nej, den är inte där. Nej. Och vi vågade inte träna så mycket de dagarna vi väl var i Kina. För vi ville få en overreach som var bra. Vilket är att vi gör ganska lite på isen. Alltså vi åker typ, alltså jag tror de 6 dagarna att jag åker kanske 14 varv skridskor. Det är ju i princip 5800 meter. Så när vi väl kör 5000 meters loppet, när vi gör sista isfastning för det, då vet vi att så här, jag är inte där jag ska vara. Fysiskt är jag superbra. Aldrig varit så bra fysiskt. Men tekniskt så är jag inte så bra på att åka skridskor just nu. Så inför 5000 meters loppet så vet vi att det här kanske inte går. Och sen sätter vi oss i bussen på verklarenan. Och de har redan startat tävlingen när vi sitter på den här bussen. Så vi får resultatuppdateringar. Och då är det någon holländare som kör, som är lite avdankad, som gör något, ja, men, halvdåligt lopp. Och då tänker vi så här, ja, men isen var kanske inte så snabb som vi trodde. Den här tekniska grejen kommer kanske inte påverka oss så mycket, för att vi hade ändå haft bra varvtid på träningen vi gjort. Så vi säger, ja, men fan bra, han gör 6:17 igen. Vi bara, ja, det här kommer vi vinna, det är inga konstigheter, det här kommer det gå bra. Och sen så kommer en norrman och gör typ 6:09, vilket var typ personbästa för han. Och vi hade ju gissat en segertid på mellan 6:09-6:11. Ja, det var fan alltså. Så sitter vi där och bara, jag skrattat och skojat liksom. Och så bara, ja, det var helt jävla dödstyst på den där bussen. Så gick vi till arenan och sen så när jag åkte så var ledartiden ytterligare lite bättre. Men det som är rätt coolt, alltså man är ju lite, man, ja, men ni vet ju hur en tävlingsdag är, man är ju inte helt avslappnad, utan man är ju lite så här. Vad ska man säga? Det är någon, man går inte runt och är nervös hela dagen. Inte jag i alla fall. Men man är lite spänd på något vis. Jag brukar jämföra mig som om man ska hålla tal på ett bröllop. Skitotrevligt. Ända tills man säger första ordet. För då är man igång och så funkar det. Ja, ja, det där är bra lite sagt. Så. Ja. Många tal. Ångestladdat. Ja. Har du många tal på bröllop? Ja, men en del så. En del, ja, okej.
På folk du känner eller anlitar folk dig? För att... Nej, folk jag känner. Men 5000 meters loppet börjar. Ja, okej, okay, just det. Så det är första gången jag känner mig riktigt trygg den där dagen. Är på startlinjen på 5000 meter. Så från sista racepreppen till arenan så är det liksom lite kaos. Och jag vet så här, fan, det här kommer inte gå så bra. Jag sa ju mer att jag skulle vinna det här. Det är inte säkert jag gör det. Men på startlinjen känner jag mig extremt trygg. Lite grann som du säger i första ord. För då vet jag, okej, det jag ska göra nu. Jag ska åka först en 200-ring på 19,5. Och sen ska jag åka 12 400-ringar på 29,1. Och träningspassen vi hade gjort hela vintern. Då hade vi precis bara gjort det. Alltså jag hade gjort varv på 29,1 sekunder. Om och om igen, 5 dagar i veckan. Från att jag gick på cykeln till att första intervallen drog igång. Så såg uppvärmningen exakt likadan ut på alla träningspass, på alla tävlingar. Och öppningsvarvet var lika snabbt som öppningsvarvet på tävlingar. Så att där är det liksom heller inte längre tal om att ta något beslut eller något avvägande. Utan det är bara så här en rutin som sitter och som alltid har suttit. Och det finns en trygghet i den rutinen. Vilket är att första gången jag känner trygghet är det jag ska göra är på startlinjen. För det är så här, aha. Jag ska åka skridskor på 29,1. Ja, det är lugnt. Mm. Och sen gör vi det. Och sen så går det... inte så bra halvvägs in i loppet. Eller halvvägs går bra. Men sen går det helt dåligt några år. Så jag tänker, det här kommer inte gå. Men sen löser det sig. Så då vann vi ändå. Men poängen med det här, som jag försökte komma till, som tog ganska lång tid att komma till, är att självförtroende är baserat på fakta. Mm. Det är inte någonting som man liksom intalar sig att man kan eller försöker hitta någon form av förklaringsmodell för. För det håller inte. Det som håller, det är fakta. Och om man vill skapa sig ett starkt självförtroende så behöver man hitta ett sätt att skapa bevis för sig själv att man kan hantera den uppgift man kommer utsättas för. Mm. Och då måste man utsätta sig själv för den om igen. Så skapar man en säkerhet att man kan det. Du får din olympiska guldmedalj runt halsen och mission accomplished allting. Sista frågan måste ändå vara så här, hur är känslan där då? Var det värt det? Ja, absolut. För att upplevelser är framgång är subjektivt till upplevelse. Och det var en fantastisk upplevelse. Hela de sista åren var asbra. Alltså frågan som man, om man ska bedriva lite idrott, det är ju, vi vet, alltså branschen är så här att alla förlorar utom en. Välkommen. Vill du vara med och leka? Ja, men exakt. Så här, och så om man ska bedriva en OS-satsning som vi gjorde, då är det ju så här, den frågan som man bör ställa sig, som man kanske ofta glömmer att fråga, är ju så här, på vilket sätt vill jag ha förlorat OS om 4 år? För det är troligen framtiden du kommer leva i. På vilket sätt kan jag tänka mig förlora OS? Och sen och så får man försöka bena ut det. Och jag kommer ganska snabbt fram till att säga, men jag pallar inte förlora för att jag inte försökte vinna. Det kommer inte kännas så bra. Jag pallar inte heller förlora och inse att allting jag har gjort senaste åren har varit i onödan. För att skridskor var det enda som betyder något. Det vill jag inte heller komma till. Jag säger, okej, då måste jag hitta något annat sätt att göra det här på. Jag måste hitta ett sätt att göra det på så att livet känns tillräckligt meningsfullt för att förlora ändå ska ha varit värt det. Jag måste få så mycket annat förutom guldmedaljen att det kommer vara värt det. Och jag måste hitta ett sätt att göra mitt bästa varje dag. Eller försöka göra mitt bästa varje dag. Och nu menar jag inte att liksom prestera på max varje dag. Det är, målet för de här veckorna vi gjorde var ju inte att göra maxpass 5 dagar i veckan. Utan det var ju att göra en bra vecka. Liksom. Mm. Och om man vågar befinna sig i de där frågorna tillräckligt länge så kommer man ju till slut att hitta ett sätt som funkar. Mm. Men mycket handlar om att skapa meningsfullhet för sig själv. Mm. Och våga så här, våga fråga sig själv och kanske också andra. Mm. Så här, vilka fel är det på mig och hur fixar jag dem? Och varför vill jag göra det här som suger så jävla mycket för? Och våga komma till insikten att så här, nej men det kanske är så att jag inte vill det. Det är ju, alltså om man ställer en fråga så får man ju ta den konsekvensen att det är kanske dit jag kommer så småningom. Mm. Men tack vare att man kanske kommer dit så småningom så vågar man ofta inte ställa frågan. Och
idrottare är ofta ganska vidskepliga, eller det finns det elementet i alla fall hos många. Vilket gör att man vill liksom inte tala om potentialen av förlust. Trots att det är det uppenbara resultatet för de flesta. Vilket jag tror är liksom ignorant kanske. Ja, mycket bra insikter. Ni har ju säkert frågor. Jag vet att ni är svenskar och ingen kommer ställa någon fråga säkert. Men vi kommer ju hänga en del med dig här de här kommande dagarna. Mm. Jag vet att du kommer att sätta kniven i.